Många skriver till oss och talar om att miljömärkta tvättmedel inte klarar av svåra fläckar. Så nu kommer nya Ariel Koller med Nordiska rådets miljömärke Svanen. Och förmågan att tvätta av lera, matolja och choklad. Så fläckar som ett ledande miljömärkt tvättpulver inte klarar av försvinner nu helt med nya Ariel Koller med Svanen. Många tvättmedel är miljömärkta. Men ska det vara riktigt rent, ska det vara Ariel. För mer information om Nordiska Svanen, se Text-TV sidan 550.